Jag runt. En aning. Är det klart? Redan? Yes. Vi hinner fixa det. Åh, fy fan vad det gör nu. Mitt finger skakar. Är det så hemskt? Nej, alltså jag skakar inte för det alltså. Nej, nej. Jag kommer inte alls göra om detta. Okej. Okay. Det är inte kul. Satin, du behöver pausa någon. Ja, sluta. Jag är en klän. Är rock färdigt? Yes. Åh, det var skönt. En roll. En roll. Jag glömde inte den andra pluppen där. Nej, nej, jag tar den först. Men det är lite, jag sitter inte skönt med min tumme. Okej, okay, så. Det är min fotpedal som ligger fel, det är därför. Ja, det är lugnt. Skakar? Mm, jag känner det. Jävligt mycket. Vi har bara roll kvar. Ja, det är bra. Men det, de elden där kommer jag inte från, sitter precis i veckan. Jag ska bara ta ett tag till... Nu vet jag nu där det är. Ja. Vi bara har lite mer ljus och vi sätter den här så kanske. Jag har runt. Ja, där gjorde det. Och så två el. Ja. De sitter rätt nära varandra. Men det ska nu gå bra. Och det, de kommer jag ont känna.
ska vi se här. Sen ska jag bara tvätta av lite snabbt.